Det ska vara roligt att leva. Om det finns en gud och den här guden vill någonting med oss människor, så inte fan är det väl att vi ska ha tråkigt. I Matteus evangeliets 16 kapitel så säger Herren Jesus: vad hjälper en människa om hon vinner världen men förlorar sin själ? Jag tar det, fröken Bosse. Okej. Okay. Vadå? Är ju roligare att vinna världen än att dö halvnaken, fast spikad på en planka. Tony. Det ska vara roligt att leva. Pappan är några saker. Pappan är några grejer som... Ja. Den som tagit ett par kilometer ner i jorden och som stigit upp. Det är särskilt bra för alla med ömtåliga nerver. Men denna hälsobibel har märkligt nog ingenting att säga om det mystiska som sker inne i berget. Tony, han är väldigt svag. Det är mellan mig och pappa. Ja. Pappa. Har några grejer som jag vill ta upp med dig. Hörru. Du. Pappa. Du. Jag har inte presenterat mig förresten. Anna. Älskling. Jag heter Sören H. Lindberg och jag dog för 43 minuter sedan. Sören. Och jag ångrar ingenting. Vadå? Han är död. Allt jag gjort det har jag bestämt själv och jag ångrar ingenting. Fröken Bosse, kom hit! Anna. Ett stort misslyckande. Framförallt så har jag haft roligt. Dö och dö, jag är ju för fan buddhist. Kom. Det är bara kroppen som har dött och jag är ta med fan inte dö. Vad hände under kejsaren av Kina? Och så måste du vrida upp vasen 45 grader, annars är det fri sikt från balkong vänster. Men det var ju ingen balkong. Jag vet. Det spelar ingen roll. Ska vi försöka ta det här på allvar? Ja, visst, älskling. Förlåt. Jag tänkte att vi skulle köra över Västervik imorgon. Kan smita in och se om min vinterrock är klar. Jan-Erik, det är en sak som jag måste berätta. Jag var på Åhléns idag och skulle köpa Stefan Andels senaste pocket. Ja? Nej, jag hittar inte boken, men... Jag träffar en urintressant man. Jag fick en idé. Jag tänkte att vi kunde vara med varann. Vänta lite.
Det här är Perikles. Perikles. Jan-Erik. Vad spiser ni? Färden idag? E4, Hotell Brunn. Aha, Europaväg 4. Ut med. Måndag 16.30, Mörby Långa kommun. Det är 4 gubbar. Jag har lagt dem ner i Lilla. Schysst nog tycker jag att vi plåtar liksom ut mot havet och inte visar den andra sidan. Åh, här är ju jag, verkligen jag. Alltså, du är inte riktigt du där, den här. Sen kommer dina föräldrar. Men vadå att det där inte riktigt är? Det där är visst jag. Det är vi som är här på alla bilderna. Nej, mina föräldrar kommer inte i år förresten. Vadå? Nej, de ringde och sa det. Att de skulle hänga in sig själva på sån här kylförvaring över sommaren i något sånt där tekolager i Borås. De skulle inte komma och stöka ner på deras sons nyrenoverade hotell med massa jävla kaniner och färgglada näsdukar. Värt är det som lyckar det. Dina jordbär, nöd. Tyst, tyst, mitt barn. Det är din far. Ja, så ni är alltså trollkarlar. Ja, jag är inte förtjust i trolleri. Jag tycker att själva livet är som ett trolleri. Till Jan-Erik. Tack. Och till Smuli. Åh, den! Ja, då kan vi köra igen. Kan du ta den där? Absolut, absolut. Vad körde ni på? 5 timmar på den sträckan. Då stannar ni inte, eller? Jo, vi stannar en gång, men det har jag räknat. Ja. Hälsa på Perikles! Hej! Hej! Jaha, hej. Hej. Rickard Brunn, Perikles. Förlåt? Perikles. Jaha, Perikles. Ja. Ja. Välkommen. Ja, tack. Ja. Hej! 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 Har ni byggt om? Ja, vi har renoverat. Det är Keskinen från Skogskeskinen Mås. Känner du till honom? Vem? Raimo Keskinen. Han har varit med och gjort Finnairs Lounge på Arlanda och varit en hel del i Barcelona faktiskt.
En liten kado till husfrun. Nej, men tack. Tack, vad snällt. Det är en sexa där, Gustav. Va? Ta lilla bordet då. Ja, ja. Nej, men titta, vad är det här för liten? Ja, men det är ju en... Jaha. Vilken rolig Pericles. Vem ska du föreställa? Det är en liten herre. Ja. En liten herre, ja. Den var jättegullig. Ja, men titta, det är ju en speldosa också. Ja, den är äkta. Men det ska föreställa dem, va? Nej, det kan det ju inte vara, men... Han, den där mannen som bor i huset med sina barn. Ja, men det är han. Revisorn på Circus Benevais. Dr. Stein Schnauger. Minns du väl, Rickard? Nej. Det är Hadar Cars. Vem? Hadar Cars. Han var handelsminister i folkpartiregeringen. Slutet på 70-talet. Ja, det var en härlig tid. Tar du rumsnyckeln? Mm. Du, Rickard. Ja? Varför blir jag alltid så spänd när de kommer? Vilka då? Mina föräldrar. Så fort de kliver in på hotellet, jag bara... Harry ho! Ja? Är det någon handkläder till strandbron? Förlåt? Finns det handdukar för... Ja, visst. Det finns ju trappan. Kom, ska jag visa. Ja, tusen tack. Ja. Hallå bara, ursäkta. Ja. Vi röker inte här inne på hotellet bara, så. Ja. Hej på dig, Smulan. Hej. Hej. Här sitter du bra. Ja, det är underbart. Är du törstig? Ja, tack. Han verkar trevlig, den där Pericles. Ja, visst, det är han. Ja. Är han någon som ni gör? Hej! De har kommit. Ska vi se. Ja, yes, för bilderna. Jag tittar där. Och så här. Jaha. Ja. Det här är min favorit. Ja, titta. Ja, visst är det fina bilder. Man ser att det är min tröja. Ja. Min tröja i Rio de Janeiro. Ja. Kom nu så sätter vi igång. Ja, nej, vi måste åka nu. Nu? Ja, till skolan på utvecklingssamtal. Nej, men jag följer inte med. Jag vill rama in. Rama in och rama in. Här ska inte ramas in. Vi ska på utvecklingssamtal. Morgan!
så som det ser ut nu så kommer jag alltså att vara tvungen att underkänna Morgan i svenska, i engelska och i matte. Jaha. Sen är det ju det här med... Här har varit en del incidenter. Det var ju ett tillfälle då när Morgan tände eld på en kamrats täckjacka. Ja. Alltså Morgan är inte dum. Men han är väldigt anti. Det verkar som om han inte riktigt vill. Du vill visst. Jag tror då det är bäst om barnen stimuleras till att plugga självmant. Ni måste försöka stimulera Morgan. Prata med honom. Visa honom allt det som finns där ute. Där ute? Vilken sida är du på? 74. 74. Jag är på 71. Jaha. Du, den här Bye Bye Lepa-romansen i fjärde kapitlet. Hade inte Wallander ihop det med henne i Den vita leoninan också? Jag minns inte. Vet inte. Jo, det var samma. Det är samma som i Den vita leoninan. Men det är inte viktigt för historien. Du säger inte det. Man vet aldrig vad han, Mankell, fantiserar ihop. Nej, då tror jag att jag går och lägger mig. Så, godnatt. Godnatt. Puss i puss. Puss i puss. Ja.
det var det. Jo, det var det. Den vita linjen innan. Det var det. Daima. Vädret så tillbörande är sol främst i de östra delarna som blir klart till halvklart till mulet. Eller till, halvklart till mulet i eftermiddag med kortvarigt regn. Det är 23 grader varmt i östra skolan. Det heter annan dag. Jag får besök av Coloradobergen. Hela länet är drabbat. Den grips inte av panik. Jag har ordentligt med radar i garaget. Morgan, du ska vara klar om 10 minuter. Va? Du ska med pappa till jobbet idag. Nej, jag ska träffa Masoud. Vi ska till bryggan. Ska du inte? Det är lördag jag ska träffa Masoud. Där de tar hand om allt bajset och sånt. Och här har du våran byggnad. Här jobbar pappa. SSK Syd står det på skyttet. Det är alltså inte samma. Vi hör inte till dem, utan vi sköter ju sitt här på den flanken där. Och här ska du se. Här har du hela modulen. Det är on och off. Titta. Så det är on. Så det är alltså kod. Och kod. Och anrop. Centralvakten. Hallå, vem talar jag med? Leif Blom. Ja, men hallå, Leif, det är Christer. 5212, SSK. Ja. Ja, du. Jag åkte in idag fastän det är lördag. Ja. Jag tar med mig grabben för han ska stimuleras. Bli nyfiken, morot. Ja. Ja. Du, vad ska jag säga? Hälsa frugan. Ja. Så, nu är det bara låst upp. Här har du den här. Tito. Tisdag. Torsdag 10-12. Tito. Lätt att komma ihåg. Alltså, jag är den första som ni möter när de kommer hit. Så jag ser ansiktet utåt och här bakom. Här står jag. Så. Visst, här jobbar pappa. Så visst. God dag. Vad skojar du? Nu ska vi leka. Ja, visst. Du är kunden, va? Så spelar jag mig själv. Så ta en nummerlapp där. Ja, visst, så ska jag visa dig hur hela processen går till. Här, så ta den här. Så, då har du kommit med den, va? Så, och så har du tagit nummerlapp. Jättebra. Då får du sitta, så du. Ja, då sitter du här och väntar. Så, och så ropar man upp så här. Nummer 35. Ingen som har 35? Ja, det är ju märkligt. Vi tar nummerlappar och sen så svinner de ut. Nummer 36. Ja, 36, ja. Ska vi se. Ja, det stämmer. Då ska vi se. Då finns du med här, så det är papperna. Då ska den där kolen stämma. Här så ska vi så. Här har du grin. Så. Stick på här så. Så kom in. Så sätt dig i soffan. Så. För de brukar sitta där så. Så. Ja visst, här har du gulligullrummet. Här får du gulligulla nu med sitt djur. Du får dig några minuter på sig och gulla och ta ett sista farväl av djuret. Gulligull.
Vi säger så, ja, det var där hela kroppen, de är alldeles ifrån sig. Så. Jaha, här inne sitter vi och fika. Kontrasten? Ja. Ja, han är ju så mörk och de är så ljusa, då ser de ljusare ut. Vad tycker du? Vadå? Har det inte hänt så otroligt mycket med Flavio, bara ett år? Ja, han är verkligen jättefin. Men i alla fall så sa jag att han faktiskt måste anstränga sig lite nu. Men har du sett vad fina tänder han har? Varför är det alltid jag som ska göra allting hemma? Ja. Det är det man undrar. Mm. Ja. Så jag var glad som har ett så fint fadderbarn. Så, här ska vi in till vänster. Här har du hjärtat i hela anläggningen. Ställ upp, lägg upp påsen där. Ser du? Här har du kremeringszonen. Det är en tabo, inserator. Det är med gjuten botten här i den. Det är ingen vanlig jävla pizzaugn. 900 grader kan det bli i den. Den har en förbränningskapacitet på 112 kilo. Och här kommer askan. Här, titta. Så, visst. Så. Så. Nu tar du den här påsen. Så var på bänken. Så nu ska jag ta på mig sån här skyddshandska. Så Kjell Evren, han vill ju ha den här. Sån här röda som mamma har i trädgården. Jag vill ha det här svarta. Så, nu ska vi se vad det kan vara i den här för någonting. Morgan, kom här nu. Titta, det är ju spännande. Så. Men titta. Titta, det är ju sån här Yorkshire-terrier. Känn här, ska du känna. Känn här. Känn. Visst, det är ju ingen hund ju. Det är bara svulst. Den är ju djupfröst nu, men det skulle den vara ändå ju. Så det här är ju bara på loss ju. Så, det är dags för sprutan. Ser du, nu är Kjell Evrens, Jans och pappas. Så. Nu tar man den nu. Så. Nu sätter jag den här bakom örat. Så. Titta, Morgan. Du, kom här. Titta. Så, nu sätter jag den här i nacken. Så, stick in. Och töm behållaren. Och dra ut. Så, ja. Nu ska du få vila. Så, nu är den död. Och upp på bandet. Så, nu ska vi se här. Så. Nu kör vi här. Det är så att när hundarna ska dö så måste någon ta hand om det. Och det gör vi. Vi avlivar dem och bränner dem. Och det är inte för att vi vill vara elaka mot dem, utan det är för att någon måste göra det också. Och så, ja, det är inte bara hundar, utan det är ju... Det är en massa... Det är även råttor och duvor som kommunen skjuter av. Sen är det ju hundvalpar som fastnar i tull. Sommarkatter, det är mycket sånt. De åker från katten. De glömmer den och så blir... Satan. Nej, flytta på det. Jävla Jansson, det är ju bandet som är snett. Fan! Ja, det är synd. Det är synd att man inte kommer med. Åh,
Vilken lycka det skulle vara. Det här fattar inte de ett jävla dugg. Vad var det? Skrev jag på den där då? Kommer det ifrån? Skitsamma. Här ska han ha mycket täpen. Det är även som biter på naglarna. Så man får ett helvete att öppna det här. Så fungerar den där jäveln, ja. Han får nummer ett stor ett där. Och lyxmåltid, det var det det. Och lyxmåltid, syns jag. Det var på sig jävligt bra ut det här. Tralala. Tralala. Jag föddes för 74 år sedan i Gagnef. Min mor och hennes två systrar hade ett ullspinneri och de ville inte ha med karar att göra. Men de ville ha en unge. För detta ändamål engagerades den från Tyskland invandrade Philip Smith. Och han var bordknodd och han fick så att säga betäcka min moder. Ja, sen sågs han aldrig mer den där bordknodden. Men jag blev till och jag fick växa upp i denna härliga miljö av garner och kvinnor. De var ena stiliga fruntimmer, de där systrarna. Jag kallar dem för mamma alla tre. Mamma Doris, mamma Matilda och mamma Josefina. Tre mammor och ingen far. Jag har såna fina minnen. Jag är 5 år gammal. Jag ligger naken och sover i mamma Doris säng. Jag hör fnitter och så kommer alla systrarna med fyllda vodkaglas direkt ifrån vasten. Och de är fuktiga och varma och glada och de lägger sig bredvid mig och så börjar de pussa på mig. Älskade lilla Sören, säger de. Du är världens finaste lilla pojk. Och så lägger de sig nakna på rad så jag får liksom rulla fram och tillbaks över deras härliga, mjuka kroppar. Och så skriker jag högt, rätt ut. Hurra för Sören, skriker jag. Hurra för Sören! Och så somnar jag raklång tvärs över mina stiliga mammor. Lyckligare än så här kan ingen liten pojk bli, tror jag. Ja, och sen dess, jag som vuxen då, så har jag ju somnat in många gånger på det där viset. Men det blev ju som aldrig riktigt samma sak som med mina mammor. Barndomslivets glädje blev vuxenlivets sorg, som man säger. Men jag har haft roligt. Det är ju roligt att göra barn, till exempel. 3 stycken han är bli. Jag hittade Caroline, barnens mor, i en Ellos katalog som jag satt och bläddrade i. Och så ringde jag upp Ellos då och sa, hej, det är Sören H. Jag vill ha telefonnumret till den där bruden på sidan 45 med den där prickiga klänningen. Ja, hon som dricker saft med sugrör. Och så bjöd jag med henne till Torre Molinos på lite lajbans. Och så det var det ju 3 barn då innan hon gick bort i kräfta 83. Det var en jävla fin människa, Caroline. 3 ungar var det då. Det var en Tony och så var det en Mikael och en Kenneth. Ja, ni pojkar, ni har att göra nu när farsgubben är död. Eller död. Jag ska sväva omkring i era små eländiga liv som en spännande parfym från Frankrike. Se vad fan det är för något. Listen, you will have your lotion before tea. Mikael, han och frun, de har någon slags importfirma. De säljer salver och krämer och sånt där. Det är i alla fall Mikael som ska ta hand om hela begravningskalaset. Det har han lovat mig. Vad heter hon då? Lisa eller Lisbeth? Vad fan? De är bra i alla fall, de där. Men de ser ut som ett par isterband. I alla fall, ställa den här. Ja, mycket bra. Sören H. Lindberg tvättar slidan på Himmelska fredens torg av Ernst Billgren. Joakim, har du numret till Rövis? Den är bra, den har...
Jaha. Den här ska hänga där. Nej, vänta lite. Den ska vara i det andra rummet. Nej, den ska hänga där borta. Johanna. Det blev min kvinna de sista 10 åren. En jävla tjusig brud. Ja. Ja, men Stina. Jag har bara haft tjusiga brudar. Ja, och så Tony. Det äldsta grabben. Han bara försvann från gården för 10 år sedan. Någonting sånt där. Får flytta på den där. Visst är det en idé? Så har han haft någon sorts fotbollskarriär uppe i Sundsvall. Han satt ju ombytt på bänken när några matcher med giffarna och så... Ja, han fick ju aldrig spela. Men vad fan, du måste ju lära dig skratta. Du tar livet alldeles på för stort allvar. Skratta och var glad för fan. Ja, just ja. Och så Lill-Kennet då. Yngsta pojken, ja. Speedwayförare och allergiker. Jag har aldrig riktigt lärt känna Kenneth. Han har egentligen varit lite blyg och inbunden. Vad pratar jag om? Jag har inte haft någon lust att lära känna han. Jag har haft nog med att lära känna mig själv. Hejsan. Det har varit mycket mer spännande att lära känna sig själv än en sån där tråkig typ som Kenneth. Det kan jag då säga rätt ut. Hej på dig. Tårne kommit. Han har varit här i 2 veckor, säger inte ett ljud. Hej då, Tårne! Tårne, sluta mona! Johanna Bergström. Du kom inte ner och hälsa. Ja, vad vill du? Och vad vill du? Släpp! Sören H. Lindberg är Sveriges genom tidernas mest framgångsrika travkusk. Jag har vunnit allt som man överhuvudtaget kan vinna. Och allting som kan köpas för pengar, det har jag ta mig fan köpt. Men ändå är det inte min gigantiska gård eller alla de här pengarna som är mina käraste ägodelar. Ja, det som har betytt någonting för mig, det är kvinnorna och hästarna. Och de är mina käraste ägodelar. Och med travkusk är ungefär som att åka tax. Förutom att man sitter på en liten vagn bakom en häst som springer runt. Jag vet inte om det är så mycket att respektera. Jag respekterar människor som gör andra glada. Som bagan och sotan och han... Tickoman-mannen, han som skapar soja. Mika Lindberg ansvarar för att koordinera ceremonin och ska se till att min sista vin... Jag skiter i om den här festen arrangeras på längden eller tvärsen. Jag vill veta vem som får vad. Vem får pirogen till exempel? När får vi veta det? Vem som får pirogen? Maybe pirog. Stallets kronjuvel. Kanske han var lite anförd när vi vann Grand Premio 83. Men jag tror aldrig att han någonsin gick för fullt. Det behövde han. Han vann ändå. 25 miljoner han fenomenet springa in innan han gick till avel för 12 år sedan. Idag så är han den högst värderade avelshingsten i hela Europa. Den som ärver pirogen och mig, han kan sluta pensionsspara. Och det här kuskandet, det har i alla fall gjort att jag har haft möjlighet att göra precis som jag vill.
Det allra första jag gjorde när jag insåg att jag kunde göra precis som jag vill, det var att föna upp håret i en liten boll. Kräftan. Pjäs i en akt av Sören H. Lindberg. Jag fick en teaterpjäs. Är det allt? Ju längre man lever, desto mer inser man vad man borde ha vetat när man var ung. Hade jag vetat då, det som jag vet nu när jag är död, då hade jag haft 8 penisar. Jag har kört hela vägen och ni bara skriker. 8 ollon som dinglar i en klase på ena låret. Det vore grejer. Jag vill ha en dålig! Pappa, var är farfar? Farfar är död. Han är stendöd. Du har inte sagt det till mig. Det har jag visst. Det har du inte sagt till mig. Se, Kristoffer. Då har vi hjemme. Vajten över huvudet. Försiktigt. Jättebra. Vänder vi oss. Så, ja. Så, ja. Här åker vi. Det är ju snabbt. Kom ner. Kom ner. Allihopa väck. Mm. Ja, det är som det brukar bli. Ja, det är så tråkigt. Ta väl det försiktigt när du har på kanten, Kristoffer. Du får inte snubbla. Så, ja. Ska jag hjälpa dig in, Kristoffer? Jag hjälper då. Jag hoppar in och framme då. Var är bakgrisen då? Får jag på dig? Ja, det är uppe på en drog. Välkommen. Vänta. Ska jag hjälpa dig? Så där. Så. Ska jag upp? Så. Oj. Skulle ju komma 11:40, nu är bara halv. Så, nu kommer jag här. Jag hjälper dig. Så. Hista! Är det någon vågan valt? Ja, kom. Jag ska hjälpa dig ut. Tar jag den? Sådär. Så ska vi se här om den passar. Ja. Ja, det är bra. Sådär. Ta den här. Det var ju alldeles för varm. Ja, då väntar vi med dem. Tar vi något annat? Alltså, du får gå ut en stund. Jag vill prata med pappa. Utseende har aldrig varit så viktigt för mig. I nöd och lust svor vi inför prästen. Nu har vi haft lust i några år. Nu är nöden här. Ja, det är inte konstigare än så.
Vi har en fantastisk trädgård, du och jag. Kisseriet får ni påga lösa tillsammans. Morgan! Vad ska vi börja med? Jo, vi tar den här. Du, kan du gissa vad det här är? Nej, trodde det. Så, nu ska jag visa dig. Så här man tar på ryggen. Så, och kliar. Ja, kliar och borstar och tvättar vad man vill. Jag ser det inte som en uppoffring att vara gift med dig. Pussy puss. Du kommer att se för jävligt ut. Och det är vad alla kommer att tänka när de ser det, men det är ingen som säger det. Och det är det som är det värsta. Ja, till slut kommer du önska att någon faktiskt säger det. Rent ut istället för bara att titta bort. Därför kommer de nära relationer du redan har att bli oerhört viktiga för dig. Jag står vid hans sida. Det låter bra dig. Då så, inget att be för. Så hur känns det? Är det ömt? Jag tar kragen här i ett stycke. Du är beredd? Bra. Snyggt, Christer. Jättebra jobbat. För det är det värsta, förstår du? Kragen. Så där. Så. Gick det bra? Nej, det är bra kämpat. Du är en fighter, Christer, det tror jag. Då tar jag ett, två, tre. Jo. Vill du att jag ska sluta? Bra. Och nu drar jag här över, va? Det är sista. Sen är vi klara, va? Det är bara det här sista. Det är bra jobbat, Christer. Bra, jättebra. Bra jobbat. Snyggt, jättebra. Vi är klara nu. Nu, jättebra. Det finns en spegel där borta. Du kan gå och titta dig i den. Ugh.
kommer vi med lite nya kompisar till dig. Hur många är det? Jag tror tre då. Christer, klarar du där eller? Ja, kör igen. Har du funderat någonting på hur du vill utvecklas på företaget? För att... Slapp nå bara. För att... Eller det var väl ett tag sedan du jobbade inne på... För det här ger ju jag nu en chans att få lära sig det här med kunder då. Så att jag tänkte att ni kunde rotera, byta plats. Så får han lära sig det här med kunden nu och bli ansiktet utåt. Och lära sig det. Ja, för det är viktigt att det roteras så han blir ansiktet utåt då. Eller personligt utåt menar jag naturligtvis. Bra. Då. Så, säger vi så. Klappat och klart. Annars då? Anna? Mårdan, hej. Det var länge sedan, var skjuligt. Ja. Mår du? Jo, bra. Bra. Stå och se på kallorna. Ja, då. Ja. Du? Jag såg Christer på Karamellkungen häromdagen. Ja? Ja. Hur är det med han? Jo, han skulle hämta ut ett paket. Men vad jobbigt det måste vara. Ja, det är lite knasigt att man inte kan hämta ut på posten längre. Nej, men jag menar med Christer. Han mår så bra. Flavio mår så bra. Allt är som vanligt. Ja, så blev det endelig vores tur. Jeg tænkte at høre, vi har været ved dyrlægen i Danmark, og han ved ikke, om Max han skal aflives, så han sagde, at vi skulle komme og få råd her. Hæ? Vi har været hos dyrlægen i Danmark, og han sagde, at vi skulle tage herud og høre, hvad I synes, om han skal aflives. Jamen, det kan ikke vide, I afgjører dig. Det er måske en veterinær. Nej, for det er jo dyrlægen, som har sendt os herud. Ja, om ni vil aflive, så har vi en prisliste. Nej, vi vil jo ikke aflive, Christen. Uden at vide, om hunden skal aflives. Christen! Ja, men... Christen! Det var med strutsen då. Så vi kan köra in den där som är ner, eller måste jag slice upp en jävel? Ja? Ska vi slicea? Ja, här är rymd från en strutsfarm och titta till den där. Sprunger ut på E65 då. Smacka in långtradare. Jag kan inte förstå att vi inte kan bygga ordentliga stängsel då. Nu går det så här. Annars då? Och lämna in tipset. Ja, men det är inte min sak att avgöra mig. Det är just där vid korsvägen. Ja, precis. Du kanske ska göra som jag bett om spårvagnen då? Ja. Men vad är det här? Att de aldrig kan lära sig att de ska vara klara innan det är våran tur. Så,
hej. Tack. Tack. Du vet, jag tror att de där tanterna har missuppfattat sin tid där. Hej Jenny. Jag har också en kurs som jag vill leda här. Olle skulle ju köpa idag. Det kan vara köer och sånt där. Det var mycket folk på systemet, va? Så är det säkert. Hej, hej allihopa. Hej. Hej, Ernsti. Han heter Holger, va? Han dart ägg och bova. Ja, det har jag ingen aning om. Det gör han säkert. Om man inte säger fel varje gång. Vilken pikant doft det är här. Det blir lite dålig luft efter dem. De håller på och hoppar och så. Vi har en kille på jobbet som luktar väldigt illa. Han. Jag tycker svett är obehagligt. Och jag svettas aldrig. Nej. Men det är inte så, utan det är från munnen det luktar. Hans andedräkt, det är fruktansvärt. Men det är äckligt. Men du ska inte behöva lida för hans bristande hygien. Du får säga åt honom. Sånt där är oerhört känsligt. Ja, visst är det. Liksom, ja, man vet inte hur man ska. Det är bra. Hej, hej. Herregud. Hej. Kan du hjälpa henne? Ja, jag själv. Kan du ta den? Tack så. Har du fickan eller? Ovan. Ja, jag har den. Du bara ringa och sätta till så här. Vad är det som har hänt? Det är inte så farligt som det ser ut. Ja. Ska vi ta och försöka komma igång då? Ja, just det. Och egentligen så är det ju Ernst tur att börja. Ja. Men jag tycker att vi kan låta Olle börja med att berätta vad det är som har hänt. Ja, jag har blivit rånad. Överfallen. Men det är ju fruktansvärt. Han stal min plånbok och så kastade han sig över mig och stjäl ett halsband som jag hade. Sen försvann han. Är du inte förbannad då? Om man är i den situationen man måste råna en annan person för att få pengar, då skulle jag inte vilja byta med den personen. Det är väl inte relevant? Varför ska jag gå omkring och vara arg på någon som har det sämre än jag? Men nu låter det som du tycker du förtjänar att rånas. Ja, naturligtvis inte. Jag tycker det låter som medelklassguld i kombination av ett oerhört starkt självförakt. Jag tycker i alla fall att du har valt ett väldigt intressant vin. Den här mannen med skägg, han är så otroligt glad. Och man blir glad när man ser honom. Så Ernst, nu är det din tur. Ja. Det är en sak jag har tänkt på den här veckan. Och det är min färglöshet kontra min karisma. Jag kan Ernst. Sitta i timmar på ett café och ingen noterar att jag är där överhuvudtaget. Sen kan jag komma dit vid ett annat tillfälle och alla blickar riktas mot mig. Och hur många gånger ska du berätta det här för oss? Så många gånger jag vill. Timglaset är mitt. Jag får se vad jag vill. Vi har kommit överens om vissa gemensamma regler i den här gruppen och det där med timglaset är helt och hållet in i det. Jag kan inte lägga av med det här. Regel 1. Alla får tala till punkt. Ja, men det du säger ska ha relevans. Det där är väl relativt. Vad som är relevant för dig kanske inte är relevant för det mig. Det du säger här ska ha göra med någonting som du har problem med. Det ska säga något om dig. Det har vi bestämt. Och jag säger att jag kan både vara färglös och karismatisk. Det du egentligen säger är att du är väldigt självupptagen. Alltså jag kan inte bara släppa det här med min karisma. Ja, visst, chef. Jag vet. Förra veckan så berättade du för oss hur du och Pramilla har det tillsammans. Och då är jag ju lite nyfiken, eller det är vi nog allihop, hur det har gått på den fronten. Bra. Gått jättebra. Det har det. Ja, bra. Bra. Det har gått väldigt bra. Häromdagen så föreslog Pramilla att vi skulle hitta på någonting. Så att det skulle bli bättre i sängen. Att vi skulle få göra vad vi ville med varandra.
Ja, vi skulle alltså överlämna varandra helt i den andres händer och få utleva någon slags fantasi. Och visst, sa jag. Hon fick börja. Hon band fast mina händer i sänggaveln. Och så gick hon igenom hela min kropp grundligt, från tå till topp. Och väldigt länge stannade hon kvar vid pungen, som hon slickade med långa, giriga tungrörelser. Hon var fan inte klok. Jag var lite spänd i början, men sen var det min tur och jag band också fast henne. Ordentligt. Kom. Berätta. Ja. Sen hällde jag Frostis i fittan på henne och knullade henne hårt. Frostis? Ja, just det. Frukostflingan. Ja, jävlar, Johan. Det var skönt. Det var... Du hittar ju bara på. Du sitter här och berättar dina runkfantasier. Ja, vilket är helt okej, tycker jag. Ja, men Johan... Va? Stämmer det som Ernst säger? Hittade du bara på nu? Han hittar på. Va? Ja. Jo, alltså... Vänta, jag har inte suddat färdigt. Ska göra det först. Så. Varsågod. Ja, jag band fast henne lite löst så där och sen slickade henne lite grann där nere tills hon blev färdig. Eller låtsades bli färdig. Sen blev det alldeles tyst. Och så somnade jag. Så du vågade alltså inte göra det som du egentligen kände för? Nej, jag tror att jag gett upp hela tanken på att ha lyckad sex i verkligheten. Det är mer som ett spel. Ett artigt spel. Du får nog öppna det där ena paketet. Det är ål igen. Ja. Men vi kan inte lägga ål och kött ihop, ja, utan då blir det konstigt. Eller vi kan ta det ser ut som en lastig spen. Det är en konstig klister på, så att det blir som gips. Men det är som ledsnare. Men de är jättekrispiga. Ja, nej, förlåt. Ja, det var du som har gjort det. Nu ska vi gå. Mauritius, var intressant. Jag var där i augusti 97. När skulle du åka dit, sa du? I jul. Vad roligt att ni väljer att åka dit i regnperioden när det är som sämst. Betalade du båda biljetterna? Ja. Men varför? Ja, för att han pluggar och har inte råd med några Mauritius-biljetter. Om jag inte minns helt fel så var det precis samma sak med din förra kille. Men Jenny, varför måste du hålla på att betala för dina killar hela tiden? Jag håller inte på att betala för mina pojkvänner hela tiden. Nej. Sista gången så har jag haft killar som inte tjänat något, så jag har plockat upp notan. Ja. Det blir inget konstigt med det. Nu backar vi bandet lite här. Tidigare så har du sagt att du har varit nervös för att åka iväg med någon under en sån lång tid. Och då vill jag bara testa tanken. Vad skulle hända om ni delade på notan? Ja, det skulle inte gå eftersom man inte har råd att åka till Mauritius. Skulle du inte kunna åka till ett ställe dit han också har råd att åka och göra någonting tillsammans? Kanske och dela på kostnaderna? Ja, det kanske vi skulle, men jag vill inte det. Varför? Nej, för det billigare stället är tråkigt och billigt. Jag vill åka till ett dyrt ställe där det är skönt att vara. Så du låter aldrig bjudas på någonting? Nej, jag betalar alltid. Men om jag bjuder dig på världens skaldjursplatå, bara sådär? Ja, varför det? För att jag vill. Ja, men vad vill du ha med det? Ingenting, ditt sällskap. Jag kan tänka mig en oval platå med ostron... Men gud vad gott! Belon, ett dussin.
Inte hummer utan languster, den som finns i Medelhavet. Ja, jag måste berätta, jag var i Paris på västerstan. Hej, morgon. God morgon. Hej! Oh, vad fint ni har. Ja. Välkommen till vår familjefrukost. Tack. Varsågoda, stå ner. Det är bara för familjen. Jag ska bara ha en kopp kaffe. Nej, men jag tror bestämt att du är ännu sötare i dagsmulan. Med trollandet. Bra. Hej. Jag står i bensin där säger det. Är det fortfarande roligt? Roligt, det är vårt jobb. Jag tar också min frukost på stranden. Men mamma, vi skulle äta tillsammans här ju. Jaha. Ja. Ja, men i så fall så är jag inte färdigt. Tack för maten. Perfekt! Vadå, vill du också gå eller? Va? Nej. Går du ut lammet? Ja. Bra. Tryck in Tina ordentligt innan middagen bara. Ja. Jag ställer den på din sida. Tänkte att det kanske är lite osanitärt och har den just i köket. Det var därför som jag... Pickaboo! Ja. Ta inte illa upp nu, Jan-Erik. Men jag skulle vilja ta med dig till Afrika. Varje dag kan vara vår sista. Verkligen. Kom, ska jag visa dig sceningången här. Jaha. Jag vill ha!
kunde han bekämma att det är maj. Pappa. Får man komma in? Nej, skojar lite bara. Jo. Så här. Man köper ett hotell. Man renoverar det, ja. Det blir vackert. Man skapar en slags trivsel. Va? Pappa. Kan vi inte försöka hålla lite höjd här? Va? Kan vi inte säga det? Det känns toppen, tycker jag. Jättebra. Ja, skönt att ha. Nej, det var bra. Fan. Farsan. Va? Ja, så brukar vi flugfiskare se till att få en partner på kroken. Varsågod. Ja, det där är inte alltid så lätt att få en partner på kroken. Hon vill ju ofta vara på torra land och stå bredvid med en termos, några limskivor och diskutera. Johan? Ja, tjena. Men om nej. Man nu vill ha henne hänga... Ja, när jag sitter i bilen så är jag på väg till kursen. Ja, det är som en matlagningskurs, kan man säga. Vi träffas några stycken och så äter vi. Och så sitter vi och pratar. Hallå, gubben! Hej, hej. Hur är det? Det var inte bra. Ja. Skynda långsamt nu. Inte nu. Ja, ni fan skärpning. Inte nu. Men... Nu! Häromdagen så är jag nere i källaren och retuscherade några gamla skolfoton. Jag hade en sån märklig frisyr på den tiden. Men det fina är ju att man kan förändra sin historia, och det har jag gjort. Nu, så att nu har jag alltid varit så. Det obehagliga var att det var en alldeles vanlig frisyr.
En sån frisyr hade jag också. Jag såg ut som alla andra killar i klassen, så jag var tvungen att ändra på den. Kan du inte bara stå för den du var? Vadå? Varför måste du ljuga om det som har varit? Jag kan stå för allting, men bilden såg inte ut som jag var, som jag ser på mig själv idag. Jag kan visa. Det här är mitt skolfoto och sen tog jag en penna och retuscherade lite grann, la till lite streck och... Så här såg jag ut när jag ser på det idag. Så här, det var så här jag såg ut. Men det är ju en kissemiss. Jag förstår inte. Jag är fullständigt allvarlig. Jag upplever att jag såg ut på det där viset när jag ser tillbaka på mig själv idag. Du kan ju inte ändra på ett fotografi. Du skriver ju om historien så att den passar dig. Nej, jag gjorde rätt. Det var så där den skulle ha sett ut hela tiden. Nej, men ett fotografi ljuger inte. Men du menar att mitt skolfoto är sanningen och min retuscherade kissemiss en lögn? Ja, just det. Snicksnack. Men här... titta. Här. Det är ett fotografi. Vad är det? Det är min fru. Va? Oh! Om lilla Premilla, får jag se. Det där är ett fotografi på min fru Premilla. Och det är precis likt. Det är så hon ser ut. Även om 20 år så är det exakt så som hon såg ut idag. Du menar att det är så här hon ser ut? Det är exakt så hon ser ut. Exakt? Ja. Du tycker inte att hon är väldigt liten och platt? Men det är ett litet fotografi. Och hon saknar kropp. Det är en väldigt intressant fru du har. Johans fru saknar kropp och bor i plånbok. Vad jag försökte säga var att det här skolfotot, det höll inte måttet, så jag var tvungen att ändra på det. För att din frisyr var vanlig? Den utstrålar anpassning. Och vad har du gjort i veckan då, Jenny? Just det, jag var lite taskig mot en tjej på jobbet. Jag menar ju ingenting. Det bara blev så. Gud, vad mycket det är. Jag tror jag kommer få övertid hela den här veckan. Har du några planer för nyår? Nyår? Ja. Det är fan ett halvår tills dess. Så i och för sig så har jag tänkt på att man skulle kunna åka till Åre. Vad kul. Mm, tycker du det? Ja, det ska vara jätteroligt. Ja, det är skönt att komma iväg också lite. Ja. Om man skulle dra dit ett gäng, skulle du vilja hänga med då? Ja, jättegärna. Det skulle vara jättekul. Ja. Så kunde vi... åka lite skidor och softa lite före och efter och sådär. Man kunde hyra någon stor stuga. Ja, och köra stora middagar. Och hångla upp killar. Ja, på afterskin. Har du varit på afterskin någon gång? Nej. Det är vidrigt. Det är som Harleys, fast 5 gånger värre. Men det är ju kul att åka skidor. Ja. Tycker du det? Ja. Jag tycker det är jävligt segt faktiskt. Det var en massa töntiga kläder och barnfamiljer. Ja, jag trodde du ville. Åka skidor? Ja. Nej, då är det bara kröka. Menar han att man åker bort och bara partar? Ja. Jo, det kan man ju göra för sig. Fast då åker man ju inte till Åre. Och absolut inte över nyår, för det är värsta geekfesten där. Alltså, du vill inte åka till Åre eller nyår? Nej, vad fan tror du? Åre? Åre är ju ett jävla skämt. Fast, kanske kan jag göra något här istället. Fast å andra sidan så tror jag att jag redan har planer. Vi kan ju höras när det närmar sig. Mm.
Gjorde du verkligen så? Det är ju elakt. Ja, jag vet. Men jag ser ju inte mig själv som elak. Jag vill inte vara i alla fall. Det är roligt att vara elak. Ja, jag vet inte, man känner att man har folk i sin hand. Ja. Ja, så manipulerar man lite och så... Ja, det är ju som att jonglera. Ja, fast med människors känslor. Det låter roligt, tycker jag. Låter väldigt destruktivt, skulle jag säga. Olle. Finns det något som du har skuldkänslor för? Ja, det är klart. Massor. Mm. Ja, det primära är väl att jag splittrade min familj. Att jag jobbade för mycket, ägnade för mycket tid åt karriären än åt dem. Att jag var otrogen. Det kan jag känna oerhörda skuldkänslor för ibland. Att jag inte har kontakt med min fru längre. Eller min dotter. Var det du som lämnade din fru? Nej, hon lämnade mig. Varför då? Hon kom på mig med en annan. Vad gjorde du då? Jag packade ihop mina saker och flyttade ut. Nej, hon packade ihop sina saker och flyttade ut. Min fru fick vårdnaden. Varför det? Jag hade ju inte tid. Jag jobbar ju hela tiden. Klart jag ångrar det. Jag fick inte ihop det. Men då valde du... Karriären, ja. Ja. När såg du henne senast? Jag har inte sett henne sedan dess. Nej, gå härifrån, dumma kräftan. Nej, gå härifrån, dumma kräftan. Bra, roliga bollen i roliga parken. Roliga bollen i roliga parken. Vi är glada records. Albert och Moss. När jag var 64 år så drabbades jag av en livskris. Just det. Var det egentligen så bra det här med det här polygamistiska levandet med alla brudar som sprang omkring till höger och vänster? Var det egentligen så bra det här med att växa upp med tre mammor? Nej, kom jag fram till. Och så bestämde jag mig för att leva med en enda kvinna resten av livet. Och det blev ju Johanna då. Och det har jag aldrig ångrat. Johanna Bergström.
Jag tror att livskriser är nödvändiga för att folk ska kunna mogna som människor. Om någon har gjort en sån där stor jävla tavla på sig själv. Hur bräcker man det? Va? Man gör en ännu större tavla. Man hänger upp den framför. Du får inte göra så där igen. Jag vill att du respekterar mig. Ja, men det är ju självklart. Respekt. Det är ju jätteviktigt. Nu satt min själ är pappa. Det ska bli min fest det här. Hej. Kan du få... Kan du få sådana här? Jag... Håller du på med? Det... Vad är det där? Ett par hästjeans. Hästjeans? Till pirogen. Ska du sätta på pirogen ett par jeans? Det stod i kuvertet jag fick av pappa att jag skulle göra det. Så att... Det är ingen bra idé att sätta på en häst ett par jeans om man är livrädd för hästar. Nej. Nej. Det där får någon annan göra. Det
Det där får någon annan göra. Precis. Hur är det? Det var länge sedan. Vadå? Så du nickar sådär. Kommer du ihåg när jag spelade hockey? Ja. Kommer du ihåg hur dålig jag var? Ja. De få gånger farsan var och tittade, så brukar jag, om jag klantar mig, så tittar jag upp på läktaren för att få stöd. Då tittar han alltid bort. Men inte du. Du bara nickar så där. Det kändes skönt. Så jävla nervös, Tony. Jag behöver dig imorgon. Den där blicken. Känns bra. Hej, grabben. Hej. Hej. Ja. Vi ska göra oss fina, du och jag. Vilket begravningskalas det ska bli. Vi ska på kalas. Vad ni inte vet, det är att Sören H. Lindberg ska återuppstå. Åtta penisar i en klase på låret här vore ju dunder. Men vad ska man då ha för jeansbyxor?